Det luktar som cola, men det är någon speciell smak. Jag vet inte vad det är för något. Nej. Det är som chokladdryck. Okej. Och jag här gör det för... Här gör jag 10. 10 av 10. 10 av 10 med. Den här ser den ut. Okej. Ja. Och nu är vi klara med våra dekorationer. Nu kan vi bara visa, Japp. nu kan vi visa våra hund. Ja, men innan vi gör det, jag hoppas ni tycker om det och skriv gärna en kommentar. Och skriv det här. Snälla, kan ni vara våra vänner, killar eller tjejer? Och då kan ni hitta oss på videoklipp och vi kommer ta. Och då kan vi försöka ta reda på var vi bor någonstans. Ja, man kan. Och jag heter Leticia. Och jag heter Ronaldo. Ja. Tumme upp, hoppas det blir så. Så, hoppas det blir bra. Hoppas det blir så här. Ja. Och nu kan vi visa hunden. Och nu ska vi visa hunden, kan hålla den. Okej. Och den ser ut så här. Han heter Bärne, han sover. Där borta. Den bruna lilla fläcken. Den svarta med det. Den svarta lilla fläcken, det är egentligen brun. Ja, men det ser svart. Brown. Ja, men jag hoppas ni tyckte om den. Jo, vet du. Vadå? Nej. Okej, jag menar så här. Om ni vill ha så vänner, då kan ni försöka skriva kommentar om det och hitta oss. Och om ni vill så kan ni också skriva andra kommentarer. Vi hoppas vi ses någon gång. Hej då!